Okej, nu ska vi till det där landskapet. Och vad var det nu? Nu ska vi se. Där. Jag har hittat stället nu ska vi till. Gött. Okej, vart är du? Jag är... Är du fortfarande inne? Där är du, okej. Ja. Är ni beredda? Mm. Jag har inga skott kvar till min pistol. Varför håller? Fan, jag kom mot musen. Ja, Norris är med oss. Ja, det är han. Fan, jag såg inte ens. Oj. Oj. Varför håller du helt åt sidan? Du bara, jag råkar slå till musen. Kolla, hon gör exakt som jag gjorde. Det här är landskapet nu. Här. Shit, vad läskigt. Det här landskapet är läskigt. Nej, men alltså, det ser så jävla... Ser lite... taggigt ut. Ja, det är det jag menar. Det ser så jävla grymt ut. Oj, där ja! Hur fan, det ser ut som rör nu, överallt. Nu ska vi hitta ett sån här cave. Där vi ska, leta efter trollet. Taggar. De sticks. Aj, de sticks. De sticks även för wisps. Åh, jävlar, vilket stort slott där uppe. Nu ska vi hitta en cave, ska vi göra. Ska vi inte hitta... Är det inte på det här molnet då? Det är en stor island. Vad är moln här? Ja. För vi kommer... Vänta, det är jättestor jag. Det är jättestor jag där med. Vänta, va? Va? Det är jättestor jag här. Han vill döda mig. Hitboxen är jätteliten. Är den? Ja. Jag dödar mig själv, Jakob. Det är Illusion Land. Nej, det är jag där. Ja. Giant pickaxe fick jag nu. Jag fick ingenting. Han släppte ingenting. Fan, vad stora block. Fast de är gjorda av massor små. Där är jag igen. Hörni. Ja. Nej, ja, just det. Ni kan ju inte se det för att jag är ju jag. Eller jag är ju en... Ja, jag kan se mig själv på dem. Ni ser er på dem. Ja, exakt. Man ser sig själv, va? Där, jag fick en giant sword här. Oh, typ. Fluffy cloud. Oh. Det är så stort att inte få plats. Jävlar. Fan, man kan inte se det. Jävlar stort det. Ja, vi ska leta efter... Find the lamp of cinder in the troll cave and you can burn away the thorn barrier. Wow! Hela blocket gick av! Coolt! Jag fick inte giant block. Jag fick inget giant block av min. Vi ska hitta en grotta med troll. Ja, så det här är inte grejen vi ska göra? Nej. Ah, fan, det var ju så coolt. Jag ville ju att det skulle vara grejen vi skulle göra. Och här börjar jag se en massa monster. Wispy clouds, jag tänker ta en sån. Ja, men du kanske är på någon av öarna. Fast det står ju cave. Så det måste vara en... Ja, men cave kan också vara på molnen, Jakob. Du får ju tänka lite outside the box, alltså. Alltså, om jag ska vara ärlig så tror jag det är landskapet där nere. Det som inte är taggigt är det vi ska vara på. Burn, stem site! Burn! Nice. Han följer! Stackaren. Är det en gas där också? Det enda han ville var att döda mig. Döda sig själv. Ja, vi måste hitta grottan, ja. Fan, vi får inte komma sidetracked. Jag ska kolla här på sidan där, för att jag gissar på att någonstans här på sidan måste grottan vara. Ja. Här måste Pippi-fåglar. Jag måste ha en sån. Pippi! Varför är ni nu? Är ni nere i grottan? Shit, va? De skjuter pilbågar åt alla olika håll. Och sen är det blazer också. Shit, är ni långt nere i grottan eller vad? Ja, så vi flög ner. Holy shit, det här är... Där är du, ja, precis. Det är ju mycket finare som helst. Vad såg du trollen någonstans? Jag hittar giant obsidian här nu. Är det? Mm. Okej. Okay. Var det det vi skulle leta efter, eller? Ja, ja, jag antar. Ja, oh, shit. Men hur kommer vi in här? Ah, där in. Där, ja. Giant obsidian. Ja, oh, men då behöver vi giant pickaxe, ja. Ja. Jag hugger det nu. Så! Det var bara en av dem. Det är tusentals. Vi måste hugga in i mitten. Vi måste hugga till mitten, tar jag. Så jag hugger den i mitten direkt. Åh, här! Massa kistor.
Oh shit. Magic beans, bone meal och unsoiled soil. Och lamp of the cinders. Torch berries och grejer. Måste man plocka upp den här? Ja, det måste man. Vad var det? Där fick Marcus, du måste plocka upp den här. Okej. Okay. Jakob, du upp den. Så, okej. Okay. Så nu flyger vi ut härifrån. Japp, jag ska bara lägga i lampan och allting i. Okej, okay, nu åker vi ut härifrån. Ja! Oh! Vad blir det för något då? Det bara för att gå sönder eller? Ja, de bara försvinner. Alltså det är så man egentligen ska ta sig igenom. Men, ja. Ja, men vi flyger igenom nu då. Ja, oh, whatever. Men vad bra, då vet vi hur den lampan fungerar. Japp. Yep. Skit i hela forsten nu så drar vi det. Ja, ska vi tömma? Men då, fan, då kan jag lägga i saker också. Vänta. Ni måste bara... Innan vi gör någonting så måste ni bara se det här. Åh, oh, jävlar! Åh, oh, jävlar! Ja, det där är ett fint svärd att ha det här. Vänta! Jag måste ta en screenshot på det här. Vänta, är det bättre åt det hållet? Ja, det. Okej. Okay. Fint. Det där blir en thumbnail. Vilken jävla svärd. Här, håll den här. Det är så jävla långt bort. Och så har vi ju liksom de här morphsen också nu. Vi har ju man morphs med oss nu. Åh, har vi de stora gubbarna bara? Ja. Vi har jättar. Men då blir det svärdet ännu större. Va? Blev det? Ja. Va? Du är stort för att vara den gubben nu. Jävla stort. Oh my god, what? Jag tar av dig alla armor och står där. Så här, jävlar. För mig är jag legopanda. Är jag legopanda för dig? Nej, du... Det... Hallå, ja, men då är man sig själv. Hallå, mitt troll ser ut som så här. Händerna upp! Jävlar, just det. Upp med händerna, för fan! Jag får hålla den här, samtidigt. Så här. Upp med händerna! Upp med händerna, för fan! Det är stort för vem som helst som håller det. Så är det rätt, alltså. Jag är längst upp. Är det, oh jäklar, det är en bur. Ja. Du måste ha bokstäver inuti. Åh, jävlar. Var är ni någonstans? Jag går in i buren. Kan man inte komma in i det här hållet? Nej, för att vi är ett block stora. Ja, just det, vi är wasps. Oh. Ja, men då slår vi sönder det. Ja, vi slår. Final boss, here you win. What? Final boss, here you win. Det står det på skylten, är det? Ja. Men det är ingen final boss här. Och here we enter win. Jag antar att du skriver här nere. Kom hit. Följ men mig. Vad gör jag för oss? För jag såg någonting väldigt misstänkt här nere. Okej. Okay. Vad stack ni så? Oh! Är vi säkert ner på sidan, va? Ja, direkt. Kolla på kartan så ser du vilket håll. Ja, där är det. Så gå in här. Här var väldigt misstänkt, ja. Ja, alltså... Det är mitten där. Åh! Det gick att slå sönder, va? Direkt. Oj! Wow! Förlåt. Oj. Alltså, det är så jävla kul att se en wisp prata med det. Jaha, det gick att öppna här också förresten. Ja, vi kanske inte behöver slå sönder det. Men här ner, där uppe var inte final boss. Vad fan snackar man? Ja, men här ner... Han verkar ju helt yr i den här final bossen. Nej, jag antar att man går upp här. Ja, eller? Nej, det kan det inte vara. För att man börjar från marken. Alltså om man spelar i vanliga fall. Men det här är väl under marken, eller? Nej. Det är det. Nej, vi går upp igen. Där är det bara en massa blazes, äckligt skit. Ja, ah, okej. Okay. Ja, just vi kan ju flyga. Jag gick i trapporna. Du gick i trapporna. Ja, men du kommer ju bara ut ju. Ja, det... Men det måste vara något speciellt här ju. Vi kan ju kolla på achievement. Ja, det kan vi ju. Make it past the Thornlands and unlock the door of the castle. Alltså, vi har inte varit vid dörren. Vi kanske måste vara först. Ja.
Ups. Ja, vi kanske ska gå ut då. Utomhus. Ja. Först. Vi går och letar efter en dörr. Är det dörren... Vi kan kolla. Måste ju vara vid någon av de här kanterna. Ja, kanterna eller så är det... Åh, coola glas. Där ser det ut som dörren där nere. Vad står det här då? Här står det... Parkour Area 2, Miniboss 1. Alltså, är det här verkligen klart? Det verkar inte som det. Nej. Alltså, det verkar som creator. Så när han satt ner skyltar för att komma ihåg. Det är bara tomt. Ja, det är folk som skriver att de inte gjort klart det. Jag sa ju att det här stället var fett misstänkt. Bara, en stor skylt. Final Boss. Här är det. Här är det. Mm. Vad är det? Så vi har gjort allting nu? Allting som går att göra i världen. Nej, det ja. Känns som det... Då måste jag ju klart det, för det var ju länge sedan den här gjordes. Jo, men det här är 1.10. Eller 1.7, eller vad är det för version? Nej, 1.7. Okay. Oh my god, för att samla på dig quartz pillars. För att de går att göra till vanlig quartz, och vanlig quartz är fett nice. Gå till källan, ja det är sant. Om vi går till källan, då kan vi hitta ingången åt andra hållet. Men här nere finns inget. Alltså... Ja, du är gärna nere. Ja. Det finns ju ett rum med, alltså, 1000 blazes. Det är bedrock här också. Eller deadrock. Ja. Oh. Deadrock. Ja, allting gjort av deadrock. Kan man se lösa nu? Nej, det verkar finnas någonting här nere. Ja, oh, det finns en till väg ner. Visst det? Ja. What? Where? Det var ju en lila sån igen. Jag är nog nere längst ner nu. Är du? Mm. Hur kommer du ner? Är bara massa mobs. Inget annat. Huggde du ner? Nej, jag hittade gången här. Så det ser ofärdigt ut. Har det här varit där, lila? Oj. Ja, det här är nog fan inte klart alltså. Det är bara ett stort jävla tomt rum. Jag fick vara ett adventure, ett ganska abrupt slut. Och för alla som kollar videon, så det här är version 1.7.1. Och jag tror inte vi har någon tillgång till att uppdatera det. Så det här modet kanske är klart just nu. Men det kommer vara väldigt svårt att få det här uppdaterat. När vi ändå ligger på 1.7. Så. Ja. Men jag sätter gärna en quarter här, för att jag har en över. Så varför inte bara sätta en här också? Det finns ju inte direkt mer att göra här. Nej. Ska vi göra något trophy room eller någonting? Det borde vi typ göra. Jag vill sätta ut quarries på det där stället som har regnbågsblock. För det är skitcoolt av coola block. Isvärld. Mm-hmm. Och jag vill sätta ett över det här så vi får quartz. Alltså quartz för all evighet. Vi kommer aldrig ta slut med det. Men hur gör vi om quartz? Det är bara att sätta... Du lägger dem i crusher. Macerator. Okay. Ja, eller crusher. Båda är lika mycket, så det är bara att slänga i crushen. Så ja. Det oändligt. Tillbaka då. Oj, jag har en massa levlar. Alltså, holy shit, vad coolt det där ser ut. Okay, vi lägger dem i Marcus. Din level. Var? What? Hon la den i den. Alltså. Det gick inte alls att slänga ner i crushen, Marcus. Gjorde du det? Nej. Det bara försvann. What? Rest in peace, 2 stacks. Åh, oh, fan. Vänta, jag måste ta lite uppgradering härifrån. Och lägga i den här. Vänta, bam, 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 bam. Åh, oh, shit, gjorde den för snabb. Och så hamnades också. Jakob, är du rädd för det här nu eller? Ja, du ser min gubbe. Så kommer alla andra pingviner. Vi ska rädda dig. Marcus, gör det inte. Nej, vad var det? Jag slog mig. Kom alla pingviner. Kom alla pingviner, vi hoppar på bandret. Nej. Kom, vi hoppar på bandret. Vi hoppar på bandret. Pingvin. Ja, det är lugnt. Men var det som försöker skjuta? Vi står på bandret. Nej, du dör ju. Pingvin, broder. Det är någon som försöker skjuta med pilbåge. Broder. Kolla, pingvin som flyger som en raket. Marcus, jag ska visa dig något jättekort. Kom hit, jag ska visa dig en hemlig koja. Okej.
Åh, kan vi inte komma hit annars, nej? Man kan komma hit! Pingvinbröder, kom hit! Kom hit, pingvinbröder! Man kan komma hit! Kan man gömma sig på mobbisen? Ja! Alla pingvinbröder måste vara här! Se alla pingvin! Alla pingvinbröder! Vi måste inte andra ställen där vi kan vara pingviner. Man kan hoppa in här också! Kom, åh, cool! Det här är den värsta gömman för alla pingvinbröder! Lyckas gömma. Ja, kolla här. Här är första baren så här. Man kan stå bara så här och beställa här drinkar och grejer. Hej, vill du ha en drink eller? Vill du ha ett glas mjölk? Ja, ge mig ett glas mjölk. Vad fan är det där? Du gav mig din essence. Nej, det är din essence. Ja, det är min. Tror du att den här äckliga essensen var min? Vi alla måste sjunga i kör nu. Mwah, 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 mwah. Men så är det en fågel som kollar på showen. Det är en fågel som kollar på en pingvinshow. Ja, men här är vi bara för att hålla fansen borta liksom, så att de inte, så att de inte kommer in liksom. Marcus, kör låten. Vad sa du? Nej, du kan inte hoppa in i en jävla crush. Han dog. Och pingvinbroder dog. Okej, partytricket. Jag hoppade redan direkt för att en pingvinbroder dog. Så, up and away. Och så kan jag hellre. Jag känner att jag är lite dålig i magen. Blandar det med gasolin. Och bara på det här. Åh, vad mysigt, jag badar inte. Vänta, sätt igång det. Jag badar. Alltså. Du får ta en bild på det. Okej, vänta. Jag bara ser ut som du pissar. Okej, Marcus, jag ska försöka hitta ett ställe här. Såg du den här windmillen vi hade här för sen? Ja. Jag älskar hur den ser ut. Det finns en exakt läran fast watermill. Och då är det så här stort vattenhjul, vet. Oh, är de svåra att göra? Ja, nej, jag tror inte. De är nog ganska lätta. Här kan jag göra en sån om du bygger ett sånt vattenmillhus, vet. Ja, men då kanske jag ska göra det faktiskt. Ja, men det är skitbra i så fall. Så gräver vi ut vattnet lite. Att jag bygger det. Kan gräva bort gravel. Mm. Bygger ett litet watermill längs kanten här. Det är varit ascoolt. Så jag testar att sätta den typ här någonstans. Hoho! Coolt. Hur får vi den att snurra då? Jag tror du måste ha rinnande vatten här nere på sista liksom. För att det ska börja snurra. Har vi någon vattenhink vi kan... Ja, jag kan hämta vattenhink. Nej, det funkar inte. Jo! Börja okay. Snurra. Och nu producerar den ström. Ja, exakt. Och nu producerar den lika mycket ström. Ja. Alltså som det vore i världens Niagara fall liksom. Alltså jag orkar. Så det coola är då med de här, för jag tror de här går att stäka, så kan de ha flera på varandra så det blir tjockt hjul liksom. Alltså jag fick en cool idé, Marcus. Ja. Vet du vad det är? Min första tanke var liksom, ja, jag vill bygga något litet så här, litet mysigt trähus här längs kusten typ, eller längs med floden här. Ja. Sen kom jag på att shit, det vore ascoolt att typ göra som en liten bro ut där det är som djupast. Och så har man som ett trähus som står på pelare där och som har massa så här vattenhjul och grejer runt sig eller så. Ah. Ja, det var sant. Det var cool. Men så här kan man tydligen stärka dem också. Och jag tror de ska fungera så också. Mm. Så att det kan bli tjockare liksom. Ja, vänta, kolla, de går ju tillsammans eller med. Så tre nog max då, för de synker. Men kan man få det, nu ser det ut som en snurrar skitsörligt på grund av att det är flera. Nej, jag tror att den snurrar igång liksom. Att den går snabbare och snabbare. Eller så kanske det är att du måste ha vatten på alla tre för att den ska snurra snabbt för tre. Ja, jo, så. Men man kan inte ta typ djupare vatten. Ja, nej, det är just den nere antar jag. Ja. Jag kan ju söka upp det och kolla ifall man kan göra det på bättre sätt. Alltså om jag ändå ska göra det, så tänker jag, då är det väl ändå bäst att göra det på mest effektiva sätt. Ja. Jag söker på water wheel på Google.
Kanske du vill säga någonting. Då ska det komma fram liksom. Lika idioter som RuneScape. fast det är typ sant ändå. Alltså var det en sök på så kommer du Minecraft upp först. Ja. Asså alltså, orkar inte. Nu kommer en hel jävla familj bläckfiskar och ska ha fest där jag ska bygga. Alltså. De var inte här innan eller någonting sånt. De ska kolla snurrar åt varsitt håll. De snurrar motsatt mot varandra. Det är ju inte konstigt. Alltså tänkte jag gå ut till det där och se ute på sjön.